Daawo. Den lyftningen är på rätt sida. Isaksson överspelad och bollen är inte över linjen. Spelar vidare. Inget mål för Argentina. Isaksson svarade för en cykelspark. Alla Ibrahimovic tror jag nästan på mållinjen för att hålla bollen borta bollen. Det var ett offside. Här går det nästan. Alors là, il fait le spectacle Jérémy Janot.